Hej Lillemor. Och det här är unga Martina. Ja, jag är så ung och vacker. Som ska gifta sig. Ja, jag ska gifta. Ja, vi går ner. Hej Sture. Vad heter du? Ja, det är jag som är Sture. Hej Är Sture. det här en sån här dator som... Du får ett runt dator. Tror jag, var det den regeln jag hade tänkt det, eller var det nu andra regeln? Hej, säg Vad hej. säger hej på dig? Hej. Är det där en sån här iPhone det där? Ja, vad äter du? Vad jag äter? Välling. Julgröt. Välling äter jag nu. Julvälling. Nej bror. Jag har inga tänder kvar. Nej, men det har jag visst. Ja. Hej flickor, vad heter ni? Men Inga, vad gör du? Nej då, Inger. Det är min bror. Ska vi nu alla gå till Var det du som var min bror? Oj nej, Kerstin. Det här är Kerstin. Nu ska vi gå. Hej då. Hur stänger man av den här apparaten?